Så där, då ska jag bestämma grafiskt de värden på x för vilka f av x minus g av x är lika med 0. Den här går att skriva om lite grann. Jag kan addera g av x på båda sidor. Så då får jag att f av x är lika med g av x. Och det känns lite vettigare. Så jag vill alltså veta var någonstans grafen till funktionen f av x skär grafen till funktionen g av x. Så jag vill veta två stycken skärningspunkter och jag vill veta x-värdet för de här två skärningspunkterna. Så det jag får börja med att göra är att ta bort lite grann från förra uppgiften. Och här så skriver jag nu g av x, sådär, lika med, och den var då 2x minus 3. Så där har jag min g av x. Kan vi ta och flytta lite grann på grafen om jag vill. Och då ser jag två stycken skärningspunkter där. Och jag vill veta x-värdet för dem. Så då trycker jag på A här. Och så sen så ska vi se skärning mellan två objekt. Och så trycker jag på den. Och så trycker jag på den. Så får jag mina två skärningspunkter. Och det är x-värdet jag är ute efter. Så svar här. X1 är lika med minus 1 och x2 är lika med 3. Så där.